En pavla eller vad den nu heter, den är god. Ingen tårta är god. Jo. Det finns en tårta som jag äter. Varför skjuter David mig nu då? En lakrits smultronmos. Det är inte gott. Med björnbär. Det är rätt inte gott på något sätt. Björnbär är rätt gott, men... Du har salt. Moss är inte gott på något sätt heller, så det är... Mossa? Moss. Kan du säga att det är saltmassa i kväll? Va? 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 Vad som fel nu då? Vadå? Det var ju kul att få veta vad som fel också, tack. Vi ska inte säga vad som var fel. Jag sa inte mossa, om ni tror det. Jag sa inte mossa, nej. Jo, det gjorde du. Jag sa mos. Nej, jag sa mossa, inte ens gott. Alltså, nej! Jag sa moss i så fall, men inte mossa. Du sa mossa. Nej, jag sa inte med at. Det kan jag inte ha gjort. Det gjorde jag inte. Jag gör det själv. Jag kan inte så. Jag kommer själv. Ska du äta mossa nu? Du ska göra det.